Men du Palle, jag tycker du ska hålla dig till din gympa och din löpning. Ishockey, det är ingenting för tjejer. Men vad är det här nu? Det var det löjligaste jag har hört. Vänta du bara att vi kommer in på isen ska jag visa dig vad hockey är för någonting. Jag ska ge dig en höfttackning så du flyger upp i sargen. Ja, ja. Du får vara glad om du överhuvudtaget får på dig utrustningen. Hör du, vi får väl se hur det går med det. Åh, jösses vad prylar. Det är inte konstigt att den här trunken var så tung som den var. Så, nu får jag ut allt tror jag. Jaha, vad ska man börja här någonstans? Nu ska vi se. Vad är det här för någonting? Ska jag ta tvåan här? Det verkar liksom vara tvåa det mesta här. Armskydd kanske? Nej, jag lugnar mig med den där grejen. Det här är i alla fall brallorna. Så mycket kan vi fatta. Jobbigt att klä på sig allt det här. Ja, nu är bara hälften kvar. Vad jag har förstått så är väl byxorna nu då som ska på här. Ska vi se. Yeah, ni ska få en omgång. Yeah, kom igen då. Åh, tjena. Yeah. Vad jobbigt va? Ja hörru, man är ju svettig när man kommer ut på isen. Ah, jag tycker du ser häftig ut. Tycker du det? Ja, så tokigt. De passar nog ganska bra med kläderna. Men kom igen nu så sticker vi ut på rinken. Ja, det gör vi. Det är rätt. Du förstår alltså, vilken känsla det är när det är fullsatt. Vilket tryck det är. Ja, jag kan tänka mig det. Men du Mats, kom igen nu. Nu sätter vi igång och värmer upp och så börjar vi lira lite sen. Okej, okay, ja. Kom igen. Ishockey är faktiskt svårare än man tror. Och sanningen ska fram så att jag har liat sedan jag var 12 år. Nej, det märks du. Till och med jag är ju bättre än vad du är.
Och du kommer här och snackar om att tjejer inte kan lira hockey. Men ingen av oss skulle nog platsa i elitserien precis. Jo, det skulle möjligen vara jag i så fall. Nio idrottsstjärnor av 10 använder Klasses liniment. Gör inte du det också? Ut på isen, hårda tag. Nöden, den har ingen lag. Idag har vi bjudit hit en skyttekung, fast det är en tjej. Kristina Bergström från Nacka. Leder du skytteligan i år också, eller? Just nu vet jag inte, men jag gjorde det för några omgångar sedan i alla fall. Vi har också tagit hit Ola Rosander, 15 år, från Avesta BK. Du har precis kommit hem från Sovjet. Vad gjorde du där egentligen? Jag var där med pojklandslaget och spelade mot Sovjet, Finland och Tjeckoslovakien i en fyrnationsturnering. Och här sitter också en av mina gamla idoler från Djurgården, Myggan Wallin. Du spelar inte längre, men hockey håller du på med fortfarande? Ja, det gör jag, fast på andra sidan sargen. Jag har varit i Sovjet också med Ola här som förbundskapten för pojklandslaget just. Sen sysslar jag lite grann med utbildningsfrågor på hockeyförbundet. Jag har faktiskt också tagit hit en av mina idoler och det är Per-Erik Eklund från AIK. Och man måste betrakta dig som en given spelare i VM-laget i Prag i april, eller hur? Ja, om du är vår förbundskapten. Ja, vi får väl ordna det då. Mats, du talade om för mig förut här att inte tjejer kunde spela hockey. Men jag tycker du ska ta och titta på det här reportaget och efter det så kan vi ta en diskussion om den här saken. Ishockey är inget för tjejer. Så här låter det när Nackas damlag kör peptalk före en ishockeymatch. Vi är nu i Västerås som varje år bjuder in killar och tjejer till något som man kallar för gurkpucken. Nackas damlag är svenska mästare och vann förra årets gurkpuck. De ska nu möta Brunflo från Jämtland. Brunflo är tända till 1000, har bestämt sig för att ge Nacka en match. I Sverige har vi ännu inga junior- eller flickserier, utan de tjejer som vill spela hockey spelar antingen i killag eller med vuxna tjejer i damlag. Intresset växer och trycket ökar på klubbarna runt om i landet att ställa upp på tjejerna. De behöver mer istider och tränare. Det är kärvt när många pojklag redan får slåss om istider sent på kvällarna. Damhockeyn har utvecklats snabbt.
Det första året fanns det tjejer som knappt kunde åka skridskor. Idag är skridskoåkningen bättre. Och man tränar ungefär som killarna gör. Nacka gjorde första målet. Men Brunflo har visat en het vilja, kommit igen, gått upp och gjort två mål och leder nu med 2-1. Fram till nu har Nacka varit ohotade som Sveriges bästa damhockeylag. Men inom några år kommer de att få det hett om öronen. Det finns många tjejer som vill spela hockey runt vårt avlånga land. Det är bra, Eva-Lena. Kom igen nu! Mats, efter att ha sett det här reportaget. Ja, jag erkänner, jag blev imponerad. Inte minst av uppvärmen i omklädningsrummet. Och sen var det hårda tag på isen också. Men jag är i alla fall snabbare än dig i omklädningsrummet. Ja, men det skulle inte hjälpa dig i rinken i alla fall. Jag undrar om du, Mats, skulle platsa som trunkbärare hos Nacka-tjejerna. Vad säger du, Kristina? Nej, vi skulle behöva någon som tvättar våra matchtröjor. Ja, tack så bra. Hur började du och när att spela hockey? Jag har hållit på sedan jag var 3-4 år och på med skridskor, eller åk då. Men jag började i klubb för 2 år sedan. Men du håller ju på med så många olika idrotter. Jag vet att du både spelar basket och pingis och orientera. Vad är det som är så speciellt med hockeyn? Ja, det är väl det att det är en lagsport först och främst. Det tycker jag är jättekul då. Och sen att åka skridskor och så hålla på med klubban samtidigt. Och sen är det en hård sport och det är också roligt. Hur är det i andra länder? Och det är förstås bara i Sverige som tjejerna i jämlikhetens namn ska spela hockey. Så är det inte. Nej, men i Finland så har de serie. Och Danmark och så Sverige då. Och sen har de kommit hemskt långt i USA och Kanada. Mm. Hur klarar ni mot de här länderna? Har ni spelat mot dem? Ja, USA och Kanada vi spelar mot. Och när vi 2 gånger mot USA, då vann vi. Och Kanada förlorade vi mot, men det var ganska jämnt ändå. Myggan, är ni inte lite skraja nu på hockeyförbundet att tjejhockeyn ska växa lika snabbt som tjejfotbollen? Nej, det tycker jag inte. Jag tycker det är självklart att alla som vill spela hockey och tycker det är roligt ska få göra det. Och jag vet ju att problemet är alltid det här att man slåss om tider. Men jag tror inte att trycket kommer på hockeyförbundet, utan det kanske blir på kommunerna istället då som får försöka skapa fram mera is helt enkelt. Mm. Vad säger ni killar? Ska vi verkligen släppa in tjejerna med puck och klubba i rinkarna? Ska vi inte de ägna sig åt konståkning istället? Nej, det tycker jag väl inte. De som... Som Myggan sa här, att de som vill spela ishockey med lite hårdare tag än konståkning tycker jag ska få göra det. Problemet är väl istiderna. Mm. Vad säger du, Ola? Ja, finns det ett tjejlag i klubben måste de också ha is. Kille eller tjej, men ishockey är en idrott som många är fascinerade av. Och varje år är det väldigt många som söker sig till klubbarnas ishockeyskola just för att lära sig spelet från grunden. Och här pågår en mycket intensiv ishockeymatch. Pinnen har pucken, men han blir av med den till tummen som kommer i läge för att skjuta. Men kan inte göra det, det är oavgjort i den här matchen och det är bara sekunder kvar av det hela. Och så får pinnen pucken igen och kommer fri med Hanken. Ska han skjuta när han får pucken för långt ifrån sig och Hanken kan styra ut den till höger. Pinnen återtar den i alla fall. Möter då tummen och gör bort tummen och kommer i läge. Fram åker Hanken, missar pucken och pinnen är fri. Han gör mål! Han gör mål! Otroligt! Pinnens start har vunnit! Och de har vunnit helt nederlagstippade. Här i Solnahallen utanför Stockholm har AJK sin hockeyskola. Hit kommer varje år hundratalet förhoppningsfulla 6- och 7-åringar för att leka sig fram till ishockeyns grunder. Att åka skridskor och att hantera klubban och pucken.
Joakim! Det kostar 75 kronor per termin att få vara med och man måste ha egen utrustning. Skridskor, hjälm med visir, klubba, armbågsskydd, benskydd och susp. Det är en investering på cirka 1000 kronor om man nu inte kan överta en begagnad utrustning. Ishockeyskolan har 3 pass per vecka. Men eftersom det är ont om istider i Stockholm så ligger träningen på dagtid. Alltså, 1000 kronor och föräldrar som har möjlighet att ställa upp under dagtid. Det är ett bra startkapital om man vill börja spela ishockey. Första året handlar det mer om att lära sig åka skridskor än att spela hockey. Någon som vet hur grundställning är, som jag sagt tidigare? Nej, ska vi sätta oss ner så här då? Så om ni sitter på en stol ska ni sitta nu. Ja, sätt er ner så, Johanna. Så ja, bra. Du försöker att glida fram så. Glida allihop. Så ja. Så sitter du kvar så där som vi gör. Rest upp. Det gör ingenting, Marcus. Upp igen. Så glider vi så. Bra. Inte åka skridskor. Försök att glida istället. Glid, Marcus. Glid, Marcus, istället. Kom igen, Oskar. Sitt ner mer. Böj mer på benen. Försök att glida. Oskar, inte så. Försök att sitta så istället. Kom igen, Oskar. Hallå? Vi försöker att sitta så istället för så. Så glider vi. Jag kan glida när jag sitter baklänges. Så ja. Redan andra året är träningen mer avancerad. Ishockey är en av de svåraste sporterna att utöva. I ishockeyskolan går många övningar ut på att samordna olika rörelser. Att till exempel göra en sak med fötterna samtidigt som man gör en annan sak med händerna. Det tar många år att utvecklas till en duktig ishockeyspelare. Det är omöjligt att säga om någon av de här knattarna kan bli en ny Per-Erik Eklund. Barn lär sig olika snabbt. Både föräldrar och ledare måste från början ge varje barn minst 4-5 år på sig att utveckla sitt ishockeykunnande. Och egentligen är det inte förrän efter puberteten man kan säga någonting om hur bra en ishockeyspelare kan bli. AIK och några andra klubbar i Stockholm har tagit konsekvensen av detta och anmäler inte längre sina yngsta lag till seriespel. Det är viktigare att i lugn och ro få öva upp tekniken och att få spela ishockey på egna villkor, som till exempel här i en så kallad minirink. Och alla som vill ska få vara med. Ishockeyträning behöver inte alltid bedrivas på is. Det är med ishockey som med all annan idrott. Träningen ska vara mångsidig, åldersanpassad och fram till och med puberteten huvudsakligen inriktad på teknikträning. När man inte har tillgång till is förlägger man en del av träningen till gymnastiksalen. Där kan man leka sig fram till färdigheter som är grundläggande för all ishockey. Koordination och balans. Ja, det var det charmigaste ishockeyspelare jag någonsin har sett. Eller hur, Mats? Ja, men de var häftiga också. Såg ut som hockeyproffs allihop. Per-Erik, började du din hockeykarriär så här också? Nej, inte riktigt. Jag hade min egen lilla hockeyskola. Jag började när jag var 3 år och stod på skridskor första gången. Där jag åkte på sjöar och konstisar. Där pappa hade jag som ledare. Sen började jag väl i en förening vid 8-9 års ålder. Myggan, är AIKs hockeyskola representativ eller är det bara de stora klubbarna som har resurser att bedriva en sån här verksamhet? Jag vet ju att AIK har väldigt många duktiga och välutbildade ledare. Och man har också tillgång till is väldigt bra. Men jag vet också att ute i landet finns väldigt många fina ishockeyskolor. Och jag tycker kanske inte att det viktigaste är att man har väldigt många och välutbildade ledare. Utan det viktiga är att man försöker sig på att starta skolor. För att det behöver ungdomar någonting att syssla med.
Vad händer efter den här hockeyskolan då? Tas bara de bästa ut, eller? Nej, så får det inte vara. Och man brukar i föreningarna se till att man har flera representationslag i de yngsta åldersklasserna. Och om nu inte det är möjligt på grund av då den här isbristen som finns, så försöker man samarbeta med andra klubbar, mindre klubbar, så att alla ska få möjlighet att spela. Där gick startskottet för Pep Talks idrottshistoria. Efter många års intensiva efterforskningar i djupa källarvalv och bland dammiga lunter i arkiv över hela världen har Pep Talks forskarlag lyckats med den otroliga bedriften att göra en rekonstruktion av hur det egentligen gick till när de olika idrottsdisciplinerna såg dagens ljus för allra första gången. Turen kommer till ishockeyn. Med kamerans hjälp tar vi med till en fridfull och idyllisk högre ståndsmiljö strax utanför den kungliga huvudstaden någon gång vid sekelskiftets början. Kroppsfint och svepskott. Kroppsfint har du användning av i många situationer i en match. För att ta sig förbi backen använder sig Jens av en kroppsfint. Lägg märke till hur han fintar med överkroppen åt ena hållet och sen går åt det andra. Anfallet avslutas med ett svepskott. Svepskottet är snabbt, man kan sikta bra och det överraskar ofta målvakten. I hockeyskolan kanske man inte lär sig såna här finesser som kroppsfint och svepskott. Men när CSB börjar för de allra yngsta, 9-10 år sådär, och det vill säga D-pojkar, då är väl det här en del av träningen, Myggan? Ja, det är riktigt. Men man ska komma ihåg att hockeyskolans grunder följer ju med i hela ungdomsträningen. Men hockeyn är ju en svår idrott med många moment. Och det här är ju två av de viktigaste naturligtvis. Det reportaget vi nu ska titta på handlar om hockeyvardagen för några 11-åringar utanför Stockholm. I en klubb som har satsat mycket på sin ungdomsverksamhet. En liten kille med en stor trunk. En av mer än 100 000 ishockeyspelare i åldern 7-15 år som varje vecka skjutsas till träningar eller matcher. Det här är Märsta. Ett samhälle med cirka 20 000 invånare i Sigtuna kommun, strax norr om Stockholm. Av kommunens 2 000 pojkar upp till 15 år spelar nästan 600 ishockey i klubben RA73. Så stort är ishockeyintresset på många håll i Sverige. Att ta hand om alla dessa ishockeytokiga killar kräver entusiasm och idealism från föräldrar, tränare och ledare.
Jaså, så går tidigare då igen? Ja, jag har hockey på gång. Där kom pinnestående. Vi ska nu få möta RA73s 11-åringar. De har gått ishockeyskolan några år och träningen har nu fått ett allvarligare inslag. Spelarna konkurrerar med varandra om en plats i representationslaget. För de flesta klubbar är ungdomsverksamheten ett sätt att på sikt försörja det egna laget med A-lagsspelare. Resurserna räcker inte alltid till för att låta alla som vill spela med i laget. Utslagen är ibland oundviklig. Kom igen, grabbar! Lampas på nu! Häng i bara! Ja, jag är Kent Näsfeldt och jag tränar för RA73. Och jag jobbar på SAS. Och på fritiden så... Sysslar med ishockey. Hela tiden? Det är Martin ishockey. Ja. Tiden räcker inte till ibland. Kent, vad är viktigast tycker du när man tränar pojkar som är 10-11 år? Ja, man ska lära dem åka skridskor. Hantera kocka klubba så det blir rätt teknik. Ja. Disciplin. Framförallt disciplin. Har man ingen disciplin så kommer man ingenstans. Det här är representationslaget. Det är oss representationslag. Men alla andra då? Först och främst så har vi en ishockeyskola då. Vi startar upp med 5-, 6- och 7-åringar. Sen efter det, de killarna som inte blir uttagna i representationslagarna spelar en serie i RAs regi. Så skulle du inte bli uttagen första året så har du chans att kvalificera dig för vidare uttagning så att säga. Så det är ingen utslagning. Du kan komma med fast du missar första eller andra året. Skulle alla klubbar kunna bedriva det? Ja, men det är väl frågan om resurser också. Bra, Micke. Att det är folk som ställer upp på det här med internserier. Det är ett jäkla jobb att lägga ihop serier och få lagledare till alla lagen och allting sånt. Hejsan, grabbar! Är ni klara? RA73 har hemmamatch mot Nacka. I snålblåsten på läktarna står entusiastiska föräldrar som med ishockeyns hjälp försöker ge sina barn en meningsfull fritid. I de här åldrarna spelas matcherna i 2x15 minuter. För spelare i bortalaget kan det bli upp till 5 timmars utflykt med resor och ombyten för att kanske få spela i 5 till 10 minuter. Tala om entusiasm. Det är ögonblick som det här som är ishockeyns nerv. Sammanhållningen i laget. Den delade lyckokänslan efter en framgångsrik individuell prestation. Kampen, spänningen, dramatiken i en match. Många lag spelar hockey 5 av veckans 7 dagar. Och det är oftare match än träning. Träningen är viktig. Under träningen lär man sig nya saker och övar sånt man är dålig på. Heja blåa vita laget! Ni får inte tappa taget! Nacka, nacka, nacka! Ära, ära, ära! Kör! Trampa! Sitta! Ja! Alla vi som älskar Nacka, klappa nu! Okej, grabbar, då vet vi vad som gäller. Nu ska pucken in. Kom igen! RA73 har en genomtänkt målsättning. Man satsar både på bredd och elit. För att det ska fungera måste många föräldrar och andra frivilliga hjälpa till i klubben. Att man har en egen konstfrusen rink gör det också möjligt att planera in istider för träningar och matcher
utan att behöva ta hänsyn till andra klubbar. RH73 fungerar ungefär som ett kvarterslag. Och det är så den sovjetiska ishockeyn är uppbyggd från grunden. Kanske har vi något att lära av den. I RH73 verkar föräldrarna ställa upp väldigt mycket på sina spelare. Fungerar det så här i allmänhet, Myggan? Ja, jag tror faktiskt det, att föräldrarna ställer upp väldigt mycket. Och jag tror också att det är en förutsättning för att ungdomsidrotten ska kunna bedrivas. Men jag tycker också att det är viktigt att föräldrarna kommer ihåg att inte ställa för stora krav på sina barn. Vad säger du, Per-Erik, i den här frågan? Det viktiga tycker jag att föräldrarna stöttar sina spelare utanför banan. I hemmet, på vägen till träningarna, skjutsar. Kanske hjälper till att bära trunken, den är inte så lätt för de små grabbarna. Att de inte är omklädningsrum och är på tränaren hur man ska träna och inte är båset. Man kan hjälpa till att knyta skridskor åt de små grabbarna, det är alltid svårt. Den här tanken på kvartershockey, den har ju framförts av bland annat Tre Kronors förbundskapten Leif Borg. Myggan, kan du förklara vad det är för något? Ja, det är ju egentligen ingenting nytt, utan det var ju så det fungerade för några år tillbaks. I och med de här ishallarna så har det ju dykt upp ett problem att man ofta är beroende av skjuts för att kunna träna. Och det vi vill föra fram ifrån Svenska Hockeyförbundet är att man försöker att använda den isplätt som finns i närheten där du bor. Och det finns ju en annan anledning till det också. Det är ju det att då får man vara i sin normala sociala miljö. Man får vara tillsammans med sina klasskamrater, sina fritids- och dagiskompisar. Och det tror vi är viktigt i de yngsta åldrarna. Det är ju många killar i den här åldern som spelar fler matcher när de har träningstillfällen. Var det likadant för dig, Per-Erik, när du var i den här åldern? Nej, det kan jag inte säga. Vi tränar väl mer än vi spelade. Vissa perioder kanske blir lite mer träning eller mer matcher än träning. Men mestadels så tränar man mer än spelar matcher. Och det är enormt viktigt i den här uppväxten som är i den här åldern. Att man tränar mycket mer, det är mycket bättre inlärning. Hur ser du på det här, Ola? För mig är samma sak. Vi tränade mer. Vi tränade på vardagarna, spelade matcher på helgerna. Bara en lek. Men pappa svek. Oh. Vi förlorar alltid. Måste kunna ta en förlust. Ja, förlust. Ja, och så är det där med domaren. Han dömer alltid. Nej, du kan inte skylla på domaren. Man kan skylla på vem som helst när det gäller sånt här. Nej. Alltid! Alltid! Oh! Det är en lek, tänk på det. Lek. Ett spel. Lek. Ja. Oh, jag stod ju där. Mm. Nicke passade till mig. Ja. Jag var precis framför mål. Och så snubblar man! Ja, men det är så. Det är bara så ibland. Det går inte bra. Går inte bra. Nej. Det går aldrig bra, jo, ska jag säga. Jo, det gör det visst. Det kommer. Säg någon gång vi har vunnit. Ja, det är en lek. Det är ja, lek. Det är ett spel. Nu går vi duschar. Kom nu. Ja! 11-2! Dina gubbar är mycket bättre. Den här sidan är värdelös, alltså. Okej, okay, kör nu. Jag var inte beredd, jag var inte beredd. Men, jag har förlorat alltså. Pappa. Jag lägger av. Pappa, du måste kunna ta förlust. Du har rätt. Kom, nu ska gå och duscha, pappa. Nu ska vi få träffa Djurgården 69 och se hur träningen har förändrats när man har kommit upp i 15-årsåldern. Oh,
Det är svårt att utföra flera rörelser samtidigt. Titta bara på de här killarna i Djurgården 69. Det är ett av landets bästa ishockeylag i sin årskurs. Och de dansar regelbundet jazzballett där de övar sig att rytmiskt göra olika rörelser med händer och fötter samtidigt. I ishockey så övar du in rörelser så att du under matchen kan utföra dem utan att tänka på vad du gör. I ishockey ska du också klara många olika rörelser samtidigt. Och för att det ska gå snabbt så måste det ske rytmiskt. Genom jazzballetten får de här pojkarna bättre kontroll över händer och fötter. De får alltså bättre känsla för sina rörelser. Det är någon som har sagt att ishockey är som musik och dans. Och det är väl ingen dum jämförelse. Tränarens speluppläggningar och system påminner ju ganska mycket om dansens koreografi. Okej killar. Idag uppspelsövning. 3-1+1. Det är den vi har gjort flera gånger förut. Utgångsläge. Forward vid blå linjen. Back ungefär i höjd med röda märket här inne. Defensiva backen här ute, det är den viktigaste kanske. Spela hem puck på målvakt. Målvakt spelar ut på den här uppspelsbacken. Forward, djup, byter platser, håller alltså bredd. Noggrannhet hos back, uppspel, eventuellt i mitten. Den defensiva backen, noggrann som 17 här nu, går inte hem för tidigt, in i banan. Ytterforwards, breddar. Den här offensiva backen fyller på. Defensiv back hamnar där. Forward kliver in. Bredd, djup. Avslut i flygande fart. Taktiska begrepp som bredd och djup kan man föra in tidigt i ungdomsträningen. Men den här typen av spelmönster börjar man träna först som A-pojke, det vill säga i 15-16 års åldern. Bra träning killar. Bra disciplin, bra jobb. Morgon, kvartsfinal mot Nacka. Viktigt. Vi spelar utomhus på Kärrtorp. Vi är förmodligen bättre än dem att spela utomhus. Vi är vana med det. Laget, det var det som tränade idag. Svart, rött, vitt. Reine nummer 18. Tommy står i mål. Ronny hjälper mig sköta båstörn. Imorgon ska vi ta den. Det är jätteviktigt för oss killar. Eller hur? Alla vet sina uppgifter imorgon nu. Vad är viktigast? Hårda pass, hårt arbete. Precis. Tidig sömn, mycket käk och så en helt suverän match imorgon. Pep Talk. Ja, det här med jazzballett, det tycker jag såg roligt ut. Är det bra träning för killar i den här åldern, Myggan? Ja, det tycker jag verkligen. Vi såg ju i ishockeyskolan här hur man redan tidigt började användas av koordinationsövningar. Det här tycker jag är ett utmärkt exempel på hur man kan vidareutveckla det. Och både rytmik och koordination är två väldigt viktiga ingredienser i spelet ishockey. Ja, det såg vi här i det här reportaget om inte annat. Men nu är det i den här åldern också. Börjar inte konditions- och styrketräning bli viktig då? Jo, verkligen. Och kondition, det har man ju med redan från början. Och man kan börja med det också väldigt tidigt. Vad det gäller styrketräningen och framförallt då med vikter så brukar man säga att det är lämpligt att starta den efter puberteten. Ola, hur ofta tränar du och hur är din träning upplagd? Jag börjar på våren med uppbyggnadsträning i form av kondition och styrke. Sen i september någon gång går vi på is. Då tränar jag ungefär 5 gånger i veckan. Det var inte dåligt det. Men Kristina, hur mycket tränar ni? Ja, vi tränar ungefär 2 gånger i veckan för vi har svårt att få is till det. Kör ni styrketräning och konditionsträning utöver det där också? Eller? De flesta i mitt lag håller på med andra sporter utöver hockeyn då. Så då får man hjälp av dem. Kroppsspel. Kroppsspel. En kroppstackling används för att hindra motståndaren och återvinna pucken till det egna laget. Det innebär att den som tacklar måste tänka på vad som händer efter tacklingen. En bra tackling utförs därför aldrig i ilska utan i full kontroll. Avsikten får aldrig vara att skada motspelaren.
En dröm för många killar i 15-årsåldern är att ta en plats i TV-pucklaget. TV-pucken är en årlig turnering för landskapslag där slutspelen direkt sänds i TV. Stockholm har ett eget TV-pucklag. Konkurrensen om platserna är stenhård. Nu ska vi få träffa en kille som har lyckats ta en plats. Hans Åning, 15 år, går i klass 9 i Solberga skola strax utanför Stockholm. Han var en av dem som kom med i Stockholms TV-puckslag. Vad ska du hämta Håkan? Kvart över. Hans spelar med i Djurgården 69, ett lag som han har tillhört sedan han började spela hockey som 8-åring. Och det är nästan samma lag idag. Det beror på att ledarna från början ville ge varje grabb en chans att växa och utvecklas. Du har nog aldrig trott på tåran, det passar inte för en karl. Om man är över 15 vårar, finns inga känslor kvar. Kinden, de torkar lika snabbt igen. Man rår det för att tårar rinner när man missar den. Jag vill ha en egen måne som jag kan åka till när jag kan glömma att du lämnat mig. Innan puberteten, då man är 15-16 år, så är det svårt att veta hur bra ishockeyspelare man kan bli. Därför har alla i Hasses lag hela tiden fått träna och spela matcher. Sammanhållningen och kamratskapen är stark i laget. Hur har det då gått med spelarnas individuella skicklighet? Ja, att nästan hälften av Stockholms TV-puckslag 1984 bestod av spelare från Djurgården 69, det får väl tala för sig själv. Berätta hur du började spela hockey. Det kom ett brev, eller kom lappar till skolan om att börja Djurgården då. Sen när jag kom hem så pratade med pappa då, han, och så åkte vi dit och spelade. Fröken, när ska man dela degen i två delar? Du var 8 år gammal då. Vad innebar hockeyn då i början? Ja, det var ju bara lek. Stå på skridskorna och leka och kul. Ta och fyll den med vatten först. Ja. Vad betyder pappa och mamma på den tiden? De har alltid betytt mycket. Det är de som skjutsar, ställer upp. Det skulle inte ha gått då utan dem. Inte nu heller. I vårt lag har det alltid varit fin sammanhåll med föräldrar. Och det har alltid varit föräldrar med hela tiden. Ska du då söka till det nystartade ishockeygymnasiet? Nej, det ska jag inte göra. Det är bara teoretiska linjer där. Jag orkar inte plugga. Så jag tänkte mig en yrkesinriktad linje då. Bygganläggning. Jag vill satsa på hockey heltid nu och misslyckas. Vad ska jag då göra sen? Det är bra att jobba samtidigt. Man kan ju spela hockey då. Uttagningen till TV-puckslaget börjar redan på våren. Spelare från flera olika klubbar har tagits ut till en första mönstring. På vägen fram till det slutgiltiga laget får några kliva av. En gallring som är smärtsam både för tränare och de som inte får vara med längre. Ja, längre ner. Samma igen, ta det nu lugnt och försiktigt här så att ni inte... Ringer upp. Känslan att få representera sitt landskap i TV-pucken kan för de här 15-åringarna nästan jämföras med att få spela för landslaget. Och både tränare och spelare satsar hårt för att lyckas. Det gäller att skapa ett lag. I Stockholms blivande TV-puckslag kommer spelare från 6 klubbar. De ska nu smälta samman och bygga upp den laganda som är så viktig för att de ska kunna spela ihop, uppmuntra varandra och kämpa vid såväl med som motgång. Vi kan ta en avslutning här med 5-5 igen. Thank you.
Per-Erik, har du varit med i TV-pucken och spelat? Nej, jag har aldrig varit med och spelat i TV-pucken. Jag hade även svårt i juniorlandslaget att platsa där. Jag fick jobba hårt för att senare av säsongen komma med i laget. Myggan, du rekryterar ju dina spelare från, i pojklandslaget från TV-pucken. Vad är det för krav du ställer på de här spelarna som du tar ut? Ja, naturligtvis så ställer jag ju alla de ishockeytekniska kraven. Att åka skridskor, passa och skjuta. Men vi har en väldigt stor bredd i den här åldersklassen och det är väldigt svårt att plocka ut 20 stycken ifrån det. Och det gör ju att man måste ju hitta andra krav också. Och det är ju naturligtvis väldigt viktigt att sköta sig utanför banan. Man bör kunna passa tider och såna här saker. Och när man är ute och reser utomlands så representerar man ju också Sverige. Och det tycker vi är väldigt viktigt att man gör det på ett bra sätt. Ola, hur gick det för i den här turneringen i Sovjet? Vi kom visserligen trea, men vi spelade både jämt mot Finland och Sovjet. Finland vann turneringen. Myggan, pojklandslaget hävdar sig väldigt bra rent internationellt sett. Kan man dra den slutsatsen att barn- och ungdomshockeyn är väldigt bra uppbyggd här i Sverige? Ja, det tycker jag. Och det kan vi se både på att vi har en väldigt stor bredd i Sverige. Och de här resultaten, jag kan säga att det här landslaget förra året vann alltså motsvarande turnering i Tjeckoslovakien. Så jag tycker vi hävdar oss väldigt bra. Till sist då, Per-Erik, om vi nu hänger med så här bra upp till junioråldern, hur kommer det sig att Tre Kronor är lite svårare att hävda sig? Ja, en viktig del är att vi tappar 2 till 3 av våra bästa spelare varje år till USA. En del är att ryssar och tjecker får så pass mycket mer tid i slutet av sin juniorålder att både träna och vila. Och det utvecklar spelarna enormt mycket. Ishockey är en hård sport med mycket kroppskontakt. För att undvika skador skyddas utsatta kroppsdelar. Hjälm är obligatorisk för alla spelare oavsett ålder. Till och med junioråldern upp till 20 år måste alla spelare dessutom använda galler för ansiktet. Från och med 20 år är man seniorspelare och gäller inte den regeln längre. Tyvärr slutar många spelare använda skydd för ansiktet. Resultat, nästan varannan skada är ansiktsskada. Om fler spelare använder visir skulle många onödiga och allvarliga olyckor kunna undvikas. Den smäller det och det är mål! Underbar. Så ska det se ut. Oj vad han skjuter. En hockeyspelare mister synen på ögat varje år. Den risken tänker inte jag ta. Därför är det självklart för mig att använda visir. Använd visir för synskull. Pepsports. Innan vi skiljs åt så skulle vi på Peptalk-redaktionen vilja lämna över den här tröjan till Per-Erik och önska dig lycka till borta i USA. Varsågod. Tack så mycket. Tack. Tack allihopa för att ni kom hit. Tack ska ni ha. Tack. Peptalk är tillbaka om en månad igen. Söndagen den 3 november klockan 18.00. Och då kommer det handla om fotboll. Peptalk. We'll be right back.
morgon. Men pappa, ska du inte äta något? Jo, det kanske jag ska ha rätt i. Hörru du, jag måste sticka nu, förstår du. Ha det så bra i klubbet. Inga dumheter. Hej då. Hej. Det är mycket man ska orka med på en frukost. En bra frukost gör att du orkar mer. För att cellerna i hjärnan och övriga delar av vår kropp ska fungera så behöver de energi och näringsämnen. En bra frukost ger bättre uthållighet och ökar koncentrationsförmågan. Somliga har inte fattat det. Satsa på en bra frukost. Du har mycket att vinna på det. Pep Talk.